VF9, lösa ekvationen också, så har vi a där, ln av x är lika med 7. För att få bort ln så vi måste ha basen som är e, så e upphöjt till 7. Så kom ni ihåg att när vi har den här, a är lika med e, ln av a, de är lika. Så den här nu, den här, blir x är lika med e upphöjt till 7. B. E är konstant, så det här är redan konstant, så behöver ni inte tänka på. Vi fortsätter, det kommer någon, så log 4 är lika med x. Så att få bort logaritmen så har vi, egentligen det här är redan ekvation. Men om de vill att vi ska göra den att det ska vara 10 upphöjt till x, så 10 log av 4 är lika med 10 upphöjt till x. Så har vi, det är exakt samma sak här också. A är lika med 10 upphöjt till log av 4. De är exakt samma. Den här ekvationen är lika. Så har vi 4 där, 10 upphöjt till x.